Någon har glömt färg. Kan vi ju konstatera. Någon har glömt färg efter att Danne påminner honom typ 3 gånger igår. Han var till med lite tjurig. Har du tagit med allting? Ja! Typ lite så tjurigt att han hade tagit med sig allt, ja, eller hur? Men han trodde ju det. Ja, han trodde det. Vad gör du för något, Jens? Jag försöker få igång den här jävla luren. Jag har inget internet. Jag skulle lyssna på Donk här och så finns det ingen liksom täckning. Det blir ju lack. Vad här tror du? Nu kommer mitt internet igång. Men vadå? Hur kan du se dina bilder? Eller vad är det där? Ser du dina MMS sådär? Får du snuskbilder om han har blivit sån? Nej, det här är en jävla Demi Moore. Jag vet fan, Anna, Joel och Elsa. Nej, nej, fjärde knapp. Okej. Okay. Ja. Nej, men titta. Kan du förklara för mig? Kan du förklara för mig? Vad är det för Donk? Donk? Har du inte hört Donk? Den brittiska. Put a donk on it. Put a donk on it. Och det jag kan säga att det är bra kod. Fråga vid anslutning. Nu ska vi se om vi kan få fram Donken här. Alltså. Jag släpper den någon gång, eller? Det är nu Donken kommer, eller? Nu kommer uppbyggnaden. Nej, det är fel. Inte riktigt än. Man får en lång uppbyggnad i Donk. Super, action spectacle.